I dagsläget så bedriver vi fjärrundervisning i totalt 19 olika språk. Och det här är en process som vi har jobbat med i, som du säger, 3,5 år. Så om vi backar bandet och tittar hur det såg tidigare, så ja, då hade vi modersmålslärare som åkte ut och träffade sina elever ute i våra skolor i ytterområdet. Och det gick åt en väldigt mycket tid, och det var till slut svårt att få ihop det tidsmässigt med våra lärare. Många elever som vi inte riktigt kunde nå. Och det blev som startskottet på att vi började titta på fjärrundervisning. Och syftet till att vi gjorde det här, det är att många av eleverna i våra byskolor kan vara ensamma i sitt språk. Så att den undervisning de har fått tidigare, det är att det har varit en ganska enahanda en-till-en-undervisning. Mm. Läraren åker ut och träffar en elev. Mm. Det vi kände att det är att om vi nu organiserar upp det här så att elever från fler skolor, om vi tar exempelvis arabiska, så att arabisktalande elever i 7-9 får undervisning samtidigt. Då får de en språkgrupp, och vi vet, aktuell forskning visar ju på att språk, det lär man sig bäst tillsammans med andra. För som det ser ut annars så är det så att jag kanske bara pratar mitt modersmål när jag är hemma. Det vi lyckas göra när vi skapar en grupp med elever från flera skolor, det är att vi ger dem en tillspråklig domän. Och det är också viktigt för den kulturella identiteten. Okej, det var som första terminen, och när vi såg att det här fungerade, då växlade vi upp så att vi även skapade fjärrundervisningsgrupper i årskurs 4-6. Och då la vi på så det blev fler lärare, så det blev fler språk också. Och inför det här läsåret så har vi även grupper årskurs 1-3. Så att de yngsta eleverna, de går alltså i ettan idag. Och vi har goda erfarenheter och känner oss väldigt positiva kring hur den här utvecklingen har gått. Mm. Och i den här fjärrundervisningen, vad är viktigt att tänka på om man jämför med vanlig undervisning? Ja, precis. För att så är det ju. Det är ju skillnad på om jag har dem fysiskt i ett klassrum eller som i det här fallet att de sitter över skärm. Mm. Men vi har en utvecklingsgrupp. De lärare som bedriver fjärrundervisning, jag träffar dem en gång i månaden. Och där har vi väldigt uppstyrda aktiviteter med fokus på att utveckla både pedagogik och metodik. Vi har jobbat mycket med att de spelar in delar av sina lektioner. Och så tittar vi på det i vår utvecklingsgrupp och så ger vi feedback till varandra. En typ av lesson study. Och när man har jobbat ett tag med fjärrundervisning, då ser man att ja, men det jag gör med mina fjärrelever, det kan jag även använda i det fysiska klassrummet med min närundervisning. Så att fjärren berikar närundervisningen för oss. Mm. Vad säger grannkommunerna om hur ni jobbar? Blir de nyfikna? Ja, alltså år 2 när vi började med undervisning i årskurs 4-6, då var det fler kommuner som hörde av sig till oss. De har elever där de inte har möjlighet att få tag i lärare. Och i de språk och där det schemamässigt har gått att lösa, så har vi sagt att det är okej. Då har vi ordnat ett avtal och sen så hjälper vi dem. Så att under de här 2 sista åren så är det totalt 6 kommuner som vi har hjälpt med både modersmålsundervisning och studieanledning. Mm. Och det är ju fantastiskt roligt. Just att det inte ska stå och falla med att man saknar en lärare. Och eleverna, vad säger de? Ja, alltså det blir ju som 2 saker de lär sig. Dels så får de lära sig språket, men sen får de en grymt bra digital kompetens. Det är ett mervärde som man kanske inte får om man hade haft en närundervisning. Sen, allting tar tid. Och det måste få ta tid. Man måste vara uthållig här. De här allra yngsta eleverna, de är inte alls van med tangentbord. De är vana att man trycker på skärm och så händer saker och ting. Mm. Så där får man jobba lite annorlunda med själva undervisningen. Och vi jobbar väldigt mycket med att det ska vara interaktion och att eleverna ska vara med och agera. Och med den plattform vi jobbar med så tycker vi att vi kan göra det. Mm. Så med stigande ålder så blir det mer och mer avancerade övningar, kan man säga. Mm. Och hur ser framtiden ut för fjärrundervisning för modersmål, men kanske andra ämnen också? Ja, alltså som det är nu så alltså den reguljära fjärrundervisningen, den som är tillåten, den är tillåten idag i modersmål, studiehandledning, teckenspråk, samisk integrering. Men sen har man under några år här även haft en försöksverksamhet. En huvudman kan göra en ansökan till Skolverket om att man vill ha en försöksverksamhet. Och då kan det vara i något av de andra ämnena som man har i grundskolan. Mm. Och det här är en försöksverksamhet som upphör nu i juni. Och
man kommer inte hinna fatta något beslut. Så att i dagsläget så är det lite osäkert på vad som kommer att hända. Men jag både hoppas och tror att det som händer det är att man förlänger tiden för försöksverksamheten. Så att man sen har lite mer tid på sig för att kunna fatta ett väl grundat beslut om hur mycket man ska öppna upp och i vilken utformning. Men jag både hoppas och tror att det här kommer bli tillåtet i fler ämnen. Vi håller tummarna. Ja, verkligen. Peter Järn, tusen tack för din tid. Tack själv.